God morgon och välkomna till Kutasi. Innan vi börjar så hade jag tänkt att säga att allting ni ser i den här videon idag kommer att vara gratis. A4:an ni ser framför mig här är gratis. Det är en modifikation till DCS World. Servern jag flyger på, Hoggit, Georgia at Cold War, är gratis. Man behöver visserligen just nu vara medlem i Discorden för att få tillgång till lösenordet eftersom servern är i alfa. Men vill man flyga under kalla kriget med Viggenplan, Tigers och allting sånt, de planen behöver ni i och för sig betala för det kanske tilläggas, men de flyger bredvid er om ni så bara flyger A4. Och sen till slut, spelklienten DCS World är också gratis. Så jag hade tänkt att det här ska bli en aningen kort flygning. Vi kommer att starta, vi kommer att se om det finns någonting som vi kan idka luftstrid mot med våra jaktrobotar. Och till slut kommer vi att försöka landa. Erik på Twitter tenderar att säga att jag inte kan landa och jag måste väl tvingas erkänna att det ligger lite för mycket i det han säger. Vad jag dock kan göra, som jag inte riktigt vet om Erik kan, det är att starta en A4. Så vi börjar med Ground Crew, Ground Electric Power. Chief, turn on the ground power. Och då har vi sagt åt teknikerna på Copy. marken att de helt enkelt ska koppla en elgenerator till Ground power is now on. planet. Och vi ser till och med elgeneratorn där. Nu när det är gjort så ska vi trycka på den här gigantiska startknappen. Samtidigt som vi håller koll på rate per minute här. Vid 10% så förflyttar vi flotten till första läget. Vid 20% kommer vi förflytta flotten till läge nummer 2. Bra, vår motor håller på att värma upp. Och vi håller på och passerar 30. När vi passerar 40 så kommer vi stänga av hjälpströmsgeneratorn. Chief, turn off the ground power. Copy. 251 radio check. Yes, vi har också andra personer på server, så med dem kommer jag givetvis prata engelska. Vi har guns off. Två har vapenpunkter 2 och 4 är on. Och så väljer vi bombs och GM. Bra, jag hör mina jaktrobotar, vilket betyder att de fungerar. Shooter, one Skyhawk, air defense duties, taxi to runway, Kutasi. Det är alltid bra att annonsera sina avsikter. Även om man har en väldigt grundläggande rigg så är Skyhawken förvånansvärt lätt att flyga. Det är en rätt enkel flygmodell även i verkliga livet. Men desto mer så i det här spelet. Så vi kommer att se till att taxa ut på banan. Om vi tittar där borta så har vi en FM E-Tiger, vilket var ett plan som aldrig riktigt användes lika mycket som Skyhawken, även fast det var väl exporterat. Men amerikanerna verkade föredra att använda sig av Skyhawken då, framförallt inom flottan och marinkåren. Så vitt jag vet så var aldrig någon FM-variant i operativ tjänst i amerikanska förband, förutom möjligen då Scotia Tiger-projektet i Vietnam. I alla händelser så vi står vid startbanan. Och det innebär för oss att vi ska fälla ner klaffarna. Vi ska fälla ner huven. Shooter Kutasi, taking off active runway. Man får en relativt god vana av att göra sin poäng på radion snabbt.
För just nu är det väldigt, alltså just nu är det här en internationell server, vilket gör att just nu så är det inte så mycket folk. Men när det är mycket folk, då kan det, då är det oftast värt att kunna försöka få förmedla. Vänta nu här. Jag hade dragit på för mycket kraft på motorn. En sak med A4, och det är att man, om jag väljer nästan alltid att bara dra på tills mitt gasreglage når en spärr. Går jag över den här spärren, så har A4 en hemsk vana att få motorproblem. I ett fall när jag startade från ett hangarfartyg, så ledde det till en lång eldkvast som steg ut från flygplanet. Det sagt så fällde jag nog in klaffarna lite tidigt, för vi befinner oss lite lägre än vad vi egentligen ska göra nu. Jag kommer också att använda en vis som heter Padlock för att hjälpa mig att hitta motståndare. Det är egentligen en ovana som jag borde göra mig av med, inte alla multiplayer servrar som tillåter den. Men i just det här fallet så vill jag mest mysflyga lite, så jag kommer använda mig av den. Padlock fungerar så här: just nu har vinkeln låst sig på vår allierade F5 där. Och hela servern går då ut på att vi mänskliga spelare ska slåss mot datorstyrda spelare, som då representerar Warszawapaktens styrkor. Så jag kommer att svänga ut över den georgiska stan Poti. Och jag tänker att jag ska stiga lite. Vi kommer försöka hålla oss borta från de inre delarna av Georgien här, därför att fiendens positioner är relativt nära. Och det är bättre för oss att försöka hålla oss någorlunda över eget territorium. Därför att fienden har lite för effektivt luftvärn. På tal om luftvärn så ska vi ta en titt på Chaff Power. Så kommer jag ju precis på att jag inte har bundit countermeasures-knappen, vilket är en aningen dum sak att glömma bort. Just det här med att binda olika kontroller till styrspaken är någonting som det är lätt att glömma bort med plan man inte flugit på ett tag, eller i det här fallet nya plan. Jag försöker så långt det är möjligt att binda alla mina knapptryckningar så att de är så universala som möjligt. Det vill säga att de ska helt enkelt vara identiska beroende på flygplan. Jag tycker vi inte ser någonting, så vi kan nog lika gärna gå in i Adjust Controls, Countermeasures, Auto Push Button kan vi väl köra. Så. Bra. Mindre bra är att jag inte verkar kunna stänga av. Nej. Nu kan jag inte stänga av den, så nu fäller vi remsor. Finns det inte bara någon där man bara fäller dem? Nej, tydligen inte. Nu ska vi också ta en... Wow! Jävla MiG-19! Jag såg honom inte. Tally, 1 MiG-19. We got 2 MiG-19s in the AO. Vi får dyka mot marken och försöka skaka av oss honom. Herregud, jag såg honom inte. Här kommer bli en för skarp sväng, men vi får se om vi
Bra, där har vi dig. Hejsan. Ah, fan, han svänger mot mig. Den andra miggen verkar inte vara lika sugen på att ge sig in i den här fighten. I alla fall, robotarna är igång. Så då har vi en trevlig liten kamratlig luftstrid på gång här. Jag tror att den andra miggen kan vara på... Ah, fuck. Varför har han ställen ute för? MiG-19 är inte riktigt ett plan som man vill tampas med i en A4. Jag har manöverförmåga. Wow! Han åker... Där åker den andra MiG-en på lite luftvärn från Gutasi. Det är tur att vi har eget luftvärn. Vi svänger in mot den här jäveln och ser om vi inte kan lägga oss... Eget plan i målområdet. Fox 2! Splash 1 MiG-19. Nice shot. There was another one, but I think Kutasi got him. Yeah, I can't see him. I think he's dead. Okay, so bekräftar two... Yeah, I can see his wreck. Attention ground forces, we have one MiG-19 pilot ejected. Be aware for enemy search and rescue. Så, då har vi en fiende nedskjuten. Och som sagt, de kan vara lite knepiga. Jag såg inte den där MiG-19 komma. På riktigt, jag såg inte att han var på G. Och då använde jag ändå den här FMV:n. Men jag tyckte helt enkelt det var för mysigt att sitta och... försöka ta reda på vart, hur mina countermeasures funkade. Så låt det här vara en läxa för er att helt enkelt sköta sånt på marken. Jag vet inte om FM:an vet att han... han visste att hans ställe var ute. För han fäller in den nu. Det kan vara så att han bara hade tänkt sig några touch and go-övningar. Vad vet jag, men... Vi kan se om radarvarnaren fungerar. Och så det här med att släppa spaken, vilket man inte ska göra. Som sagt, vi håller oss just nu över de egna delarna av Jorgen. Talion of a MiG-19, my 12 o'clock. Copy. Low. Yeah, tell it. Vi fäller just nu, fuck. He's turning on to engage you. Jag fick inte skottläge innan den här MiG-19. Ah, helvete, nu kommer vi stå stilla i luften ett tag. Vi måste få ner nosen. När ska jag lära mig att inte göra såna här... Vår polare engagerar med storkanonen som man har i sin lilla FM-a där. Vi får se om jag... Fox 2. No track. Copy, he's on me. I'll play bait for a while. The fell... Fox, break. Yeah, I ate it, sorry. No problem. Again, now. Så, vi blev nedskjutna av en jaktrobot från MiG-19. Så får vi se om FM:an lyckas hantera oss. Det var inte riktigt så jag hade tänkt mig att den här
förevisningen skulle gå, men det var faktiskt lite roligt att se att MiG-19-planen på den här servern faktiskt kan byta ifrån lite. Så jag tänkte att vi byter plan. Vi hoppar in i en AJS istället. Så kan jag lika gärna passa på och demonstrera Viggen-planets fröjder. Så just nu så har vi en silverfärgad Viggen här. Vi tycker jag passar bra. Vi kan ha Robot 24J, vi kan ha Robot 74, vi kan ha Robot 74, vi kan ha bränsletank, vi kan ha Robot 74, vi kan ha Robot 74. Och slutligen en Robot 24J. Resultatet, mina vänner, är en veritabel robottruck som bär 6 stycken jaktrobotar. Och dessutom är betydligt mer motorstark. Vi får se om vi lyckas. Ja, så var det ju det här med radion då. Ja just det, planet är inte på. Det hjälper om planet är på. Så då startar vi uppstartningsprocessen. Tystar huvudvarningen, slår på. Rearming complete. Vi har fått våra jaktrobotar. Problemet är nu att jag inte har någon som helst aning om vilken kanal vi ligger på. Men vi fäller ner huven och så börjar vi helt enkelt rulla. Should we run to an unknown channel, Kamchuk? Jag vet inte vilken kanal jag ligger på. Vi vill ta oss upp till 251, så kan lika gärna göra det. Kanske ska sakta ner lite bara. Så, nu ligger vi på 251 med någon av våra radioapparater ombord i alla fall. MiG-19 over Kutasi. MiG-19 over Kutasi. Yeah, I'm chasing him. Another one on me as well. I think there might be two of them. I'm on my way up. Till skillnad från A4 så är Viggen inte ett plan som jag tvekar i att dra på gasen på. Vi fäller upp ställ. Fäller upp den, sådär. Så ska vi se till att ta höjd och se om vi inte vi kan plocka den där förbannade västtysken. Eller östtysken, förlåt mig. Vi får också vara väldigt försiktiga med motorstall här. Så att vi inte fullt. Oh, han tog en. Jag tror han tog en träff från en luftvärnsrobot. Second MiG-19 splashed by air defense. Så, då har vi. Ska jag bara inspektera så att
allt är som det skall. Just nu så verkar inte riktigt min skärm fungera bara, men det kan ha att göra med... Good show. Jag vet fortfarande inte vilken av mina två radiokanaler som jag faktiskt kan snacka om med honom på, men jag tänker ta lite höjd och så tänker jag helt enkelt se om det finns några fler MiG-19 att bråka med. RTB for fuel and sticks. Copy that. I'll keep you covered. Much appreciated. Okej, så det är alltså radio 2 för mig som han hör. Okej, så incoming Russian strategic bomber. Nej, vår generator är inte på, det är därför. Herregud, jag hade glömt sätta på flygplanets generator. Okej, då kan vi ta en titt här. Det finns lite för många markeringar här för att vi ska kunna... Ytterligare fler ryska bombplan. Så, då har vi det vi behöver. Där har vi min kamrat F5-man. Samtidigt ska vi försöka stiga och eventuellt agera lite i jaktrollen. Det är min förhoppning att vi åtminstone inte ser så många fler MiG-19 för tillfället. De flesta av våra signaler kommer från det här hållet, alltså från inuti Georgien. Så vi kommer att lägga oss i en patrullbana lite mer åt det hållet. Jag måste säga att av alla plan i DCS så är jag mest hemma i Viggen. Viggenplanet är också ett av de lite mer enkla planen i DCS att flyga. Framförallt om man är svensk och kan läsa texten i cockpit. Jag har hört lite klagomål på hos vissa icke-svenskar att Viggen är obegriplig för dem. Men för oss andra så är Viggen en fullständig skönhet att flyga. Inte bara är hon snygg, utan hon beter sig också vettigt. Jag kommer att ha en relativt kort patrullradie här. Jag vill inte råka hamna över fiendens luftvärn. Jag vet inte vart det finns någonstans. Och eftersom jag helt saknar motmedel förutom varningssensorer på den här skäran, så är min tanke just nu att jag helt enkelt bara ska försöka att se till att ingen angriper min kollega när han står på startbanan. Så fram till dess kan vi ju väl egentligen bara luta oss tillbaka, ta en titt och se om vi kan hitta hitta punkten där nästa bombplan förväntas dyka upp. Ibland så kan man också se här att det dyker upp liksom bomber detected here. Och det verkar som att det finns egentligen bara tre startpunkter för bombplan. Men
Vi kan ju pröva att stiga lite till så att vi kommer ovanför det mesta av kalla krigets luftvärld i alla fall. Det är faktiskt en av fördelarna med en kalla krigets server, och det är att det är så betydligt mycket mindre risk att du dör av någonting du aldrig såg. För det är någonting som kan göra mig infernaliskt frustrerad när det kommer till modernare servrar. Och det är att du aldrig ser vad i helvete det var. Ah, robot, robot, robot. Jag säger det igen. Robot, robot, robot. Det där är vår cue att flyga. Vi ska flyga åt det här hållet ett tag så att roboten behöver jaga oss och slösa bort så mycket drivmedel som möjligt. Så länge vi gör det borde vi kunna skaka av oss den. Antagligen är det bara en gammal SA2 som har avlossats mot oss. Och en sån är jag inte överdrivet orolig för. Vad jag dock är lite orolig för är den där pricken som precis dök upp. Som ser mer ut som ett flygplan än en robot. Det kan i och för sig vara en robot också, men nej, det var en robot. Men jag har förstått läxan. Jag tänker svänga mot utöver basen igen. Vilket är lite intressant, därför att det känns som att vi har knappt lämnat den innan vi blir fullständigt påskjutna av fiendens robotar. Så uppenbarligen behövs det här göras lite jobb för att vi ska trycka tillbaka fienden. Min kollega F5 verkar precis, antingen precis ha laddat, ja men han har laddat om. Han har nya fina F5, nya fina Sidewinder-robotar på sina balkar så. Jo då, han är på väg ut på banan också. Men det påminner mig också om att vi kanske inte ska. Taking off number 25, couple of now. Copy all. Skies are clear so far. Vi får se om jag jinxar det där uttalandet eller inte, men. Jag tänker flyga lite mer upp mot kusten och se om vi får syn på det där strategiska bombplanet som tydligen var på väg. Det var kul att skjuta ner ett sådant. Airborne Wilson. Det finns också en viss lockelse i att sitta i en Viggen och med spaningskapsel eller UR22-kapsel och bara registrera alla inkommande signaler. Det går att göra, men det är lite knepigt. Hittills ser jag i alla fall inte se något som tyder på mer inkräktande flygplan, vilket är goda nyheter. Vi befinner oss visserligen högt, men inte tillräckligt högt för att det ska vara ett problem. Vi har inte en. Jo, nu börjar vi contraila. Jag ser ingen annan som verkar contraila heller, så. Vilket är lite underligt, man tycker att om det nu kommer in ett ryskt bombplan så borde det kanske kontraila något, men nej. Inte hittills i alla fall.
Frågan är om vi ska fortsätta upp mot längs kusten eller om vi ska se vad vi kan stöta på mer inåt land. Min kollega i F5 verkar i alla fall ta det betydligt lugnare. Vi har någonting ungefär rakt fram, nästan klockan 6 där, som kan vara värt att ta en närmare titt på. Men risken finns att vi helt enkelt bara provocerar fram ytterligare ett robotskott. Nåväl, så länge vi vet om att en robot avfyras så borde det inte vara några större problem. Det är just det här att man ska veta om det också. Tele 3 contacts 15,000 below. Yeah, I see him. Tally at least one MiG-19. Okej, han verkar gå för att möta mig. Ska vi se om vi inte kan slåss lite i min kära Viggen. Där har vi dig, ja. Kurvstrid är kanske inte vad Viggen är. Contact are free East German MiG-19s. Jag ska se vart. Jodå, jag ser dem. Nu har jag dig. Nej, det har jag inte. Han ligger i fel vinkel. Eller nej? Yes! Got him. This is the vegan mate. Ah, fan också. Får se om vi inte kan hämnas honom. I will avenge you, mate. Kom igen, träffa honom, träffa honom. Jag vet att jag har en på min se... Ah, fan, den missade. Jag kan behöva fälla min extra tank snart. Ah, fan också. Yeah, I ate a missile as well. Bailing out. Ja, det där gick ju... Det är lite intressant där med den grafiska glitchen där med robotarna och det, men... Det är svårt att ibland komma ihåg att de där förbannade jävla planen har robotar. MiG-19 är irriterande nog, men sen så har de också de där enkla, simpla jävla robotarna. Ja, jag hoppas i alla fall jag har övertygat er om att det här kan vara kul. Det här är fortfarande en karta under utveckling. Så mycket mer kommer antagligen läggas till allt eftersom. Toodles.